Hallå mina damer och herrar och välkomna till inför spellördag. Det här är inte riktigt inför för att det här kommer att vara lite, vad ska man säga, lite förberedelse inför ett ny serie som jag hade tänkt att starta här på min kanal. På spellördag nämligen. Och det är så här va, att jag vet att det finns väldigt, väldigt många gamers där ute som, ja, om de även om de kanske inte riktigt har en full aning om hur flickor funkar, så kanske de har en fundering på det och kanske vill ställa frågor till en, ja, till en stor tjej helt enkelt. Jag vet att en del av er är väldigt unga som tittar på mig, en del kanske är, ja, jag vet ju att snittet ligger på, vad är det, 17, 13, 15, 16, 17, 13, ja, där omkring i alla fall. Så då tänkte jag så här, jag ställer upp för det här känns som någonting som ni vill kanske ha med, och ja, vi får se hur det går. Vi får se om vi får in några frågor och sånt där. Så nu tänker ni, vad fasiken har han för sig nu då? Vad är det han tänker? Vad vill han? Varför pratar han med mig för? Jag bryr mig inte om honom. Och vad 17 är det för dåligt gameplay han kör till det här? Det här var ju kast. Nej, jag knäpper av. Nej, gör inte det. Okej, så här går det till va? Jag kommer att ha en liten gäst med i några spelhördar, beroende som sagt på hur det här blir mottaget. Blir det positivt så kan vi fortsätta. Blir det negativt så kanske vi inte kör någonting. Vi får se. Jag hoppas att det blir positivt mottaget, för det hade varit kul. I alla fall. Ni ska alldeles strax få träffa gästen som jag kommer använda mig av. Men innan det så vill jag bara säga en sak. Och det är att min tanke är alltså så här. Att ni ska få kunna ställa era frågor, om ni har några, till en tjej helt enkelt. Och det är inte vilken tjej som helst. Ja, hon ska få berätta lite mer om sig själv om ett litet tag. Men innan dess så kan jag säga att ni skickar in frågor till mig. Ni kan alltså ställa vilka frågor ni vill. Jag kommer dock moderera så att det inte blir CP-dumma frågor. Men som sagt, jag tror inte att det är problem med mina tittare. Ni är så vänliga så att, och så. Så har ni några frågor som ni vill ställa till en tjej? Kanske kan vara att man, om man har problem i förhållandet, liksom, hur tänker tjejer egentligen? Vad tänker hon? Alltså vad gör jag för fel? Varför funkar det inte? Eller kanske om man vet att man har den där riktigt snygga tjejen som har på game, men man vågar inte riktigt gå fram och prata. Då kanske man funderar, vad ska jag göra? Alltså hur ser tjejer på det här? Hur ser tjejer på blyga killar? Och hur ska man liksom göra för att komma förbi det? Från tjejers synvinkel alltså. Och ja, allt sånt där. Eller vad som helst. Vad tycker du om att titta på för filmer kanske? Nu har ju inte alla tjejer samma smak. Vi ska ju inte dra alla över en kant. Så är det ju absolut inte. Men det är ju, ja, ni förstår vad jag menar. Alla olika sorters frågor kan ni skicka in. Och ja, ni ska få träffa tjejen i fråga. Över till samtalet där. Skicka in era grejer i alla fall på Facebook, YouTube. Gör det som ett meddelande så att, ja, om ni vill vara anonym eller någonting, så skriver ni att ni vill vara det. Då kommer jag inte säga vem det är som har skickat in. Facebook, YouTube, ja, ni har allt det där. Och all information finns under här. Så det är bara att skicka in. Men nu över till huvudpersonen. Vem är du? Jag är Madeleine, kallas för Madde, är 27 år, gift med min man Rickard, bor i Väsby, pluggar till Monster Makeup-artist just nu, har tatuerat i 5 år, älskar hårdrock, wow. Älskar festivaler, bästa umgås med vänner och älskar djur och har 2 katter. Vad spelar du? Jag vill typ inte så här direkt. Jag tycker om att spela Sims, men det är så här, för att jag, eftersom att man är kreativ, så jag tycker det är kul att inreda och bygga de här husen och liksom så här. Mer än att spela själva spelet, om man ska säga. En typisk tjej helt enkelt. Ja.
Hur det ska gå till alltså, det är att det är ni tittare som får skicka in era frågor som ni vill ställa till Madde. Och ni kan skicka på Facebook om ni känner för det, skriv ett meddelande. Eller så kan ni skriva ett meddelande till mig här på YouTube. Eller så kan ni skicka mail på jyrgas@gmail.com. Och det är som sagt, det kan ju vara allt från hur fasiken tänker ni egentligen i den och den situationen, eller hur ska jag göra för att hitta, eller liksom fråga chans på min drömtjej kanske. Madde ger er svaren från en kvinnlig, från ett kvinnligt perspektiv. Jajamän. Mm. Vi klickar på någon meddelande och greppar tangentbordet, inte för hårt och inte så mycket med högerhanden kanske. Och sen skriver ni ett meddelande till oss. Du kan ju skriva signatur, kan ju ta och skriva, vad ska du skriva där? Vad ska de ha för signatur på det? Om de har någon meddelande. Hjälp! Hjälp är bra. Hjälp är bra. Döp meddelandet till hjälp eller någonting. Och så skriver ni som sagt, och vill ni inte att ert namn ska vara med så kan ni skriva det. Ni kan gärna skriva namn, men skriv sen i så fall om ni inte vill att det ska vara med, så kan ni vara anonyma naturligtvis. Det är inte killen som är med som har skrivit brevet. Nej. Buller wannabe. Ja, precis. Det är kompisen här bredvid. Ja, precis.